Här så ska jag beräkna sträckan x. Och i det här fallet så kan jag inte använda mig av transversalsatsen utan jag måste använda mig av topptriangelsatsen. Så jag skriver här då topptriangelsatsen. Och den säger då att längden på den här sidan som är x förhåller sig till den här stora triangelns längd här som är 3. På samma sätt som den här längden på den lilla triangeln som är 4,0 förhåller sig till hela den här stora triangelns längd här som är 2 plus 4 som är 6,0. Multiplicera med 3 på båda sidor så får du att x är detsamma som 12 dividerat med 6. Det är samma som 2,0 här. Så x är lika med 2,0. Sen ska jag lösa ut x på den här. Och här så använder jag mig av transversalsatsen. Sådär. Och då tar jag längden där som är x. Förhåller sig till den längden 6,5. På samma sätt som 2. Förhåller sig till 5. Så då får du att x är lika med 2,0 multiplicerat med 6,5 genom 5,0. Och räknar jag det där så får jag 2,6. Så x här i b är detsamma som 2,6.